Hej och välkomna till Hockeystudion. Det här bjuder vi på ikväll. Superkvalet till SHL. Vilka spelar i högsta ligan nästa år? Och våra häftiga och galna klickisar. Sedan har vi varit nere och hälsat på, ja, det fattiga laget från landet. Vilket lag kan det vara? Ni ser, Hockeystudion blir inte att leka med. Och för att bjuda på det bästa programmet någonsin har vi toppat laget. Vi har tagit in en superkedja med center, Christian Huselius. Tackar, jag var inte så ofta center, men skönt att få vara det nu. Och du ser fit ut. Hur många gånger i veckan tränar du? 5 dagar i veckan just nu. Varför då? Ja, jag vet inte. Vill känna hur det känns. Jag har ju alltid trott att hockeyspelare som har lagt av, att de sluta att träna för att de har så otroligt trött på att träna förslagsträning. För det är ju det du gör, inte en fys och sånt där. Ja, jag tränar hårt, men jag har en bra träningskompis i namn Robin som jag tränar med, och vi kör hårt. Så det är kul, vi får se vad det tar oss. Men vart vill du med träningen då? Ja, vi får se. Det känns bra. Ovanligt bra i höften. Det var länge sedan jag kände så här bra, så vi får se. Hur många gånger i veckan tränar du, Beitals? Alltså betydligt färre gånger. Jag har ju fortfarande problem med min höft. Det är därför inte jag spelar i varken SHL eller NHL. Men vad roligt, tänk om Husse ska börja spela hockey igen. Vi kan väl återkomma till det lite senare, tycker jag i alla fall. Men berätta, jag måste tala med. Jag har en fråga som jag har funderat på länge som jag vill ställa till dig. Jag fick en fråga häromdagen. Vilket av de kvarvarande fyra semifinallagen skulle jag vilja spela för? Ja. Vilket lag skulle du välja? Utav de här fyra som är kvar? Oj, jag tror Frölunda. Storstad, jag tycker Göteborg är härligt. De verkar ha jäkligt rolig stämning i laget, tycker jag. Figren i en sköning och Erkan Gustafsson. Jag tror att jag hade valt Frölunda. Vilket tröjnummer skulle du välja? 77. Varför då? För att jag har 77 på ryggen. Eftersom jag är en sån misslyckad sportkille som aldrig skulle få sporta själv och insåg det, så har jag tatuerat 77 på ryggen. Så då kan jag egentligen, behöver inte jag ha någon tröja egentligen. Jag kan bara köra med så här benvärmare på armarna, så kommer det se ut som att jag har min tröja. Och låt mig gissa nu, för det brukar vara en klassiker att man har sitt födelsnummer. Ja. Och du är född 77 alltså? Ja, precis. 77, och så står det Breitholtz på ryggen. Så du fyller 40 om 2 år? Hör du, lugn nu. Det är inte det viktiga. Det är inte för sent. Men det viktiga på fredagskvällen, det var i alla fall liveidrotten i Tegera Arena där Leksand mötte Malmö. En riktig rysare som länge stod och vägde, men som till slut hemmalaget kunde vinna med uddamålet. Och Huselius, du är fortfarande inne på att Malmö kommer ta steget till SHL trots att Leksand vann på fredagskvällen? Ja, jag har ju trott på Malmö, så att bara för att Leksand leder nu med 3-2 kan jag inte ändra mitt tips, utan jag tror fortfarande att de har möjlighet. Och om man tittar till matchen, så det var ingen bra hockeymatch. Man ser att det är mycket som står på spel, mycket nerver. Leksand drog det längsta strået idag. Himmelfarb är ju fantastiskt duktig i de här direktkvalmatcherna, och han har ju fått sparken 2 gånger för Leksand och har liksom på sätt revansch att utfodra. Hur viktigt är sånt när man är väl på isen? Nej, jag tror inte att man tänker riktigt så. Det är klart att det kan vara lite extra tändväska, men jag tror att han gör allt för sina lagkamrater, för sin klubb, för de han representerar, och vill göra sitt bästa. Så tror jag alla spelare går ut varje match. Och Breitan, ex-Djurgården, Selin gjorde ett väldigt viktigt mål. Kan du jubla lite för hans räkning och känna lite sympati att han kan lyckas lite nu i Leksand? Oh ja, jättemycket så. Redan när han gick dit så skickade jag lyckönskningar till honom både per sms och per Twitter. Och direkt efter han hade gjort sitt mål idag så skrev jag grattis. Nu är det bara en kvar, en match. Ta den också. Du skickade ett sms till Serina? Ja, självklart. Jo, men han har alltid varit superbra hockeyspelare för Djurgården, han har varit representerat. Och jag tycker jättemycket om honom som person, så varför skulle inte jag stödja honom i andra föreningar? Och jag vill ju ha upp Leksand. Det tråkiga är att jag inte kan få upp både Leksand och Malmö. Tvingas jag välja så håller jag nog ändå min tumme för Leksand och vill att de kommer upp. För att det är ett sånt lag som drar folk överallt. Men jag tycker att det är tråkigt att inte Malmö också kan komma upp samtidigt. Nu leder ju Leksand med 3-2 i matcher. Nästa match är nere i Malmö och en eventuell sjunde avgörande är uppe i Leksand. Man säger ofta att det är svårt att slå in sista spiken, det vill säga vinna sista matchen. Varför nyttjar media som floskel? Jag vet inte. Jag tycker nästan att det, så fort laget kommer till 3 så vinner de ofta med 4-2, tycker jag. För att pressen blir så ofantlig på det laget som ligger under och måste vinna. Man kan spela lite avslappnat för man vet att man har två chanser, och då brukar det gå bra, tycker jag. Men det blir en spännande match, och jag tror att Malmö vinner hemma, och då får vi se en sjunde avgörande match, och det är ruskigt häftigt.
Tyckte du att det var en bra hockeymatch på fredagskvällen? Nej, som jag sa tidigare, jag tyckte inte det var det. Det är ingen kvalitet i det de gör, utan det är mycket hafsigt spel, mycket felpassningar, inte så bra beslut alltid, men det är nerver involverat och det är en viktig match, så att det är lätt att det blir så. Ja, på lördagen och söndagen så startar alltså SM-semifinalen. Det är bara fyra lag kvar nu och ska göra upp om Lemat-pokalen. Det är Skellefteå mot Linköping och Frölunda mot Växjö. Och vi har låtit vår hockeyexpert Christian Huselius kika med sin kikare, får man väl kalla det för, på de här lagen och kolla lite vad avgör, varför och hur och när. Och om vi börjar med dubbla arenamästarna Skellefteå, de möter ju Linköping, och Linköping som många varnar för och tror att från igång första kedjan, och de har Roger Melin som coach, kan de bli livsfarliga för Skellefteå, vad tror du? Ja, jag tror definitivt att Linköping kan bli livsfarliga. Varför säger man det då? Jag vet inte, det är liksom, de har mycket spetskompetens i truppen och får de till det. Melin är en ruskigt bra coach. Jag spelar för honom. Jag gillar honom otroligt mycket. Och just i de här Varför gillar man honom? Nej, han är en sån här spelarcoach som man säger. Man gillar att spela för en sån coach. Han ställer inte krav då, låter det som, eller? Ja, han ställer krav, men han är, alltså, han får ihop laget på ett härligt sätt. Och det är så vill laget har det runt honom. Jag tycker att alla alltid gillar att spela för honom. Och så kände jag också. Jag tycker att han är en fantastisk coach. Och jag tycker att han är viktig. Just i de här viktiga slutspelsmatcherna är han ruskigt duktig. Är det inte ett superhärligt läge för Linköping också? För de har ändå kanske seriens bästa kedja framåt. Och har ett riktigt bra hockeylag. Och ändå är de underdogs. Mm. Det måste vara ljuvligt för dem att komma in i matchserien på det sättet. För egentligen har bara allt att vinna. Helt klart, det tror jag. Men jag tippar ändå Skellefteå. Jag har valt att alltid gå emot Skellefteå, men nu jag tror ändå att de är för starka. De matar på, de är så fysiskt starka, fysiskt vältränade. Jag tror det blir svårt för Linköping ändå att ta fyra matcher mot Skellefteå. Och du är ju lite imponerad av Skellefteås sena värvning här. Finländaren Janne Pesonen. Ja, precis. Vad är du fastnar hos honom för? Alltså, han är en så otrolig giftig spelare. Alltså exceptionell målskytt. Han behöver inte många chanser. Han hittar de där luckorna som få spelare gör. Man ser verkligen att han är målskytt. Och sådana killar är så otroligt svår stoppa när de spelar i en sån här bra lag som Skellefteå som verkligen pumpar på och skapar offensiv. Får han för många chanser att göra mål och han är en sån här matchvinnare, så håller han igång så kommer han göra poäng och då blir han otroligt viktig. Men i slutspelet är det ju inte han som har dominerat, utan då kan man ju ibland kanske sätta rubriken att han är en grundserielirare och ingen slutspelslirare. Jag tycker ändå att han har gjort viktiga mål ändå här i slutspelet och visat att han är där. Så att, och jag tror att han kommer bli en sån kugge som gör de här viktiga målen vidare här i slutspelet och då blir han en nyckelspelare. Mm. Och Linköping, jag vet Breitan, du gillar ju Daniel Rahimi där, killen som har lite invandrarbakgrund och är ett tacklingsmonster i Linköping. Han kan ju tackla vilken spelare han vill hur många gånger som helst. Jag gillar också själva grejen, att han har gått från att vara en snubbe som man tyckte var lite goon till att bli en landslagsback. Han är nog given i landslaget. Alla landskamper året runt. Ja, superhäftigt. Och en spelare man verkligen är säker på att de allra flesta lag vill ha i sin backuppsättning. Och verkar vara en redig, skön snubbe också. Så att, När man pratar om Rahimi Huselius så är det intressant för att säga alla så här att ja, han passar bättre i landslaget än i ett klubblag. Vad menar man med det? Ja, att han får ut mer av sin fysik, han kan spela lite tuffare. Nivån höjs lite på domarnivån, man kanske tillåter lite mer, några hakningar extra och lite tuffare spel. Det går lite fortare och spelarna är lite starkare och då kommer det väl till pass. Så han är tuff, orädd. Så att jag tycker att om Linköping ska lyckas med det här så tycker jag att det är han som måste... Han måste liksom ta ner Skellefteås farliga anfallsspel. Han måste driva på laget. Nu har han till och med gjort mål. Herregud, då är han ju superviktig. Hade han varit helt tuff orädd så hade han ju tagit chansen att slänga handskarna mot Brashear. Det gjorde han inte. Och vi vet ju, enligt Mike Helber som var här, att den chansen fanns ju om han hade velat. Och vad var det Brashear Helber sa? Han återgav i konversationen där med Rahimi. Jag minns inte exakt. Jag minns inte, men andemeningen var att Brashear frågade Rahimi, så jag hör att du slåss.
Och då sa han, du måste ha hört från någon fel håll. jag kan ju bara instämma. Jag tycker ju bara då att Raheem är väldigt klok och smart kille. För att slänga handskarna med Brashear är väldigt korkat. Om jag var Raheem och vill till exempel nu spela slutspel med Linköping. Så att han höjde bara nivån att han är en smart spelare. Brashear är ju född 72. Mm. Och du är född 78. Och Brashear spelar fortfarande hockey på hög nivå. Ja. Vi ska återkomma till det lite senare, men vi hoppar på den andra semifinalen där alltså Frölunda ställs mot Växjö. Och vad är känslan där och hur ser det? Känslan först och främst är att det här kan bli nästan en roligare matchserie. Men jag tippar Växjö. Jag tror att det blir 7 matcher till och med. Jag tror att det kan bli en härlig serie. Jag tror att Växjö kommer dra det längsta strået. Jag tycker de är lite tyngre. Jag tycker det känns som det är deras år på något sätt att gå till final. Jag gillar Sam Hallam som coach. Han är finurlig. Han gillar att försöka matcha kedjor mot varandra. Och känns som man kan coacha ut motståndare. Och, sen tycker jag gillar den här spelaren Lionen. De har ju lite S i Lionen. Det var ju han som tog bort Derek Ryan totalt i kvartsfinalerna. Och vem tror Sam coachar Lionen mot i Frölunda nu? Är det deras första kedja med Mo Limbe eller vem tror du han kan gå upp mot? Jag tror säkert att han börjar där. Och försöker ta bort Mo Limbe. För jag tycker Olin är en av de viktigaste spelarna för Frölunda. Sen beror det helt på vilka som är heta i serien, men det Lionen gör så bra är att han kommer försöka döda den kedjan som Frölunda vill få igång och ska producera. Och bara den matchen är svår, kommer bli svår att möta Lionens kedja, så att bara där tror jag Växjö vinner den matchen. Och jag tycker Växjö är tunga och det kommer bli jobbigt för Frölunda. De kommer verkligen få stå upp och vara tuffa om de ska klara det. De hade det tufft mot Luleå och jag tror att det blir ett snäpp värre mot Växjö. Med Frölunda så återfinns ju så många år tillbaka Joel Lundqvist. Det är väl en favorit för många hockeyälskare ute, Breitan? Ja, inte för mig. Varför då? Jag har bara aldrig gillat Joel. Jag har faktiskt kommit att gilla honom mer i år än tidigare år. För jag tycker att han har verkligen klivit upp och varit en bra kapten här i den tuffa matchen de har haft. Jag följde ju den här kvartsfinalen mot Luleå. Jag kan säga att i många matcher så var han kanske den offensivt bästa spelaren för Frölunda. Ja, och också skillnaden som gjorde faktiskt att Frölunda kanske gick vinnande ur den segern till slut. Du kommer ha svårt, Rose, att få mig att stå och hylla Joel Lundqvist under lång period. Det är någonting med hur han har varit på isen som kapten tidigare. Men gnällig liksom. Men nu är du bara tjurig för att han har tacklat någon djurgårdare. Ja, det är klart. Nej, men alltså, det här delar säkert många kloka läxingar också en känsla av. Lundqvist är ju deras pådrivare, han är kapten. Men då måste man gilla honom, gör man inte det? Ja, men alltså, och nu gör han ju poäng, men det är inte det. Utan han ska ju få med det här laget, han ska ju visa energin, han ska ju liksom dra grabbarna åt rätt håll och vara den här pådrivaren. Och när han gör det nu så lyckades Frölunda vända det här. Mm. Jag tror utan honom i laget att de inte grejer det här. Och ska Frölunda ha en chans mot Växjö, då måste Lundqvist fortsätta. Han måste fortsätta spela bra. Han måste peppa grabbarna. Han måste vara på de här viktiga spelarna att de ska fortsätta spela. Mm. För han visar vägen på isen och då följer de andra efter. Och han blir kugge för dem. Vilken är den bästa lagkampen du har spelat för eller under? Jerome Ginda. Vad var det han som gjorde så att du lyfte det? Han var ju en otroligt ödmjuk, seriös, skicklig spelare, tuff. Han stod upp för sina lagkamrater, han tränade hårdast. Han var exemplarisk. En förebild låter det som. Helt klart. Var han bra på tacklas? Det var han också. Vi har fått fram lite specialstatistik från NordicBet som visar vilka spelare i slutspelet som har tacklats mest hittills. Och Breitan, jag är faktiskt förvånad. Den här ettan hade inte jag tagit någon timme eller dag i veckan. Nej, inte jag heller. Det är alltså Niklas Hart, forwarden i andra kedjan i Linköping, som har gjort det bra offensivt sett, men också delat ut otroligt mycket smockor ute. Ja, häftigt. Rolig statistik. Det här är ju tvärtom mot den känslan vi hade. Vi tittade på lite statistik tidigare under året. Vem som hade delat ut minst antal tacklingar. Och det visade sig att William Nylander spelade 21 matcher och tacklade inte en enda gång under de matcherna. Så att, det var häftigt att Niklas Hart leder den där. Det var häftigt. Är inte roligt att Mattias Tedneby som inte är stor är på 9:e plats? Jo, skithäftigt. Men jag funderar på det. Ska Tedneby verkligen tacklas? Eller gör det inte bara att han bränner energi på fel saker? Nej, det är jättebra. Alltså, i ett slutspel också, då är det klart man kan trötta ner motståndarna och göra det. Och det var ju otroligt många forwards på listan också, så att, det är ganska anmärkningsvärt.
Det är anmärkningsvärt, säger Christian Juselius. Och ja, vi ska fråga ut honom lite senare om en sak, om hans framtid. Men vi tar det efter reklamen. Välkomna tillbaka till Hockeystudion och Hockeykedjan. Det finns ett moment i vår studio som vi älskar väldigt mycket och som ni har tagit till er väldigt mycket. Det är det här. Vi låter ju våra datarobotar söka internet efter häftiga grejer som sker där ute i hockeyrymden. Och den här veckan har vi hittat en dråplig story från Nordamerika, från den Quebec-baserade godligan LNAH, där Jim Chandick inte har så mycket tur på isen. Det är alltså domaren Jim Chandick som har dömt i nästan 30 år som får... Man tror ju att det är ett abrupt slut på den här matchen, men ligger nästan avsvimmad ett tag där, den gode Jim. Och sen kommer han tillbaka och konstigt nog fullföljer matchen. Det tror man inte när man ser den där vurpan. Jag måste få se den igen. Den ligger bakom det här. Tjoff, är slowfooting va? Ja, det är verkligen slowfooting. Varför åker spelaren på honom? Det där är ju... Det kan ju inte vara så att han inte ser. I så fall så måste det vara med synskadade och han har 77 den spelaren, ser du det? Men kolla, han ser ju domaren. Och han ramlar. Han ramlar? Han trippar liksom... Jag skulle, om jag hade varit inspektionen så hade jag kollat upp vad den snubben gjort tidigare under matchen. För att jag tycker det ser ut som att han kör ner herr Chadwick och tänker sig nu ska jag avsluta den här domarens karriär. Men du har ju dömt i några matcher tidigare, Daniel. Ja, hur svårt är det att inte vara i vägen? Att vara följsam? Ja. Nej, det är inte så svårt. Jo, det är ju supersvårt. Men det här är ju snack om otur. Och det ser ut som en jävla smäll det där. Vet vi att det gick bra för Karn? Ja, enligt uppgift så var han lite avsvimmad där. Men kom tillbaka och fullföljde matchen. Ja. Han kanske inte dömde sämre med en sån smäll i skallen. Så det finns ju sina såna domar också. Har du varit med någon dråplig domarstory ute under din karriär? Ja, faktiskt har jag sett några domar som fått några rejäla slagskott i munnen. Och det har inte varit en trevlig syn. Det är tufft att se alltså. Mm. Hur känner man? Då står de ju fan felplacerade. Ja, men det är så lätt hänt. Jag menar, domarna de försöker att hålla sig undan. Men ibland så går inte pucken ta på någon klubba och ändra riktning och får den i ansiktet. Det är inte roligt, men det är sånt som händer ju. Vi går vidare till nästa moment i programmet och nu har vi faktiskt portat Johan Garpenlöv. Han får inte röra vår spelpott på några veckor här för det har gått uselt för oss. Vi började med, jag tror det var 5 000 kronor
Och nu är vi nere i snart hälften, lite över 2 500. Så nu, Huselius, nu måste du komma in och visa vad skåpet ska stå här. Ja, det var på tiden. Jag har ju väntat och knackat på dörren för att försöka gå in och rätta till. Han vill gärna ha det här samarbetet med NordicBet. Det är ju hans grabbar liksom där borta. Ja, precis. Nej, men nu har jag bestämt att jag ska gå in och ta tag i det här och vända den här potten. Så jag börjar direkt. Jag tror att Växjö chockar Frölunda första matchen borta. Så jag tar 200 kronor på en tvåa. Sikta på Växjö vinst. Vad är det som gör du tror att Växjö vinner direkt i Skandinavien? Just att kokande Skandinavien. Ja, precis. Jag tror Frölunda är nöjda nu att de gick vidare och förväntar sig en bra start här hemmamatch. Så tror jag Växjö kommer att göra en kanonmatch förberedda till 1000. Med en coach som kommer att preparera dem på bästa sätt och med en Lionen i toppform som dödar sin kedja. Så att jag tror Växjö tar första skalpen. Och jag hoppas att du har rätt, Huselius, för att vi behöver få in lite mer pengar. Vi får inte sluta att vi går back i den där spelpotten. Det går ju inte. Ett lag som det går hyfsat bra för, som det är lite succé runt, lite så här poplagkänsla, är Lilla Västervik. Och vi blev ju sugna på att åka ner dit och träna på vad som sker. Den klubben som har alltså en spelarbudget som är lika stor som AIK Hockeys klubbbudget. Ja, det lilla fattiga laget från landet. Vi skickade dit 2 reporter, Linus Norberg, för att knacka på. Tjena. God morgon. God morgon. Välkommen. Är du pigg? Ja, lite segen. Det blev sen kväll. Så att, ja, match mot Södertälje igår. Ja, precis. Tråkig förlust. Men, ja. Men det är bara att ta nya tag. Blir det många sena kvällar och tidiga morgnar här? Eller? Ja, det blir det. Jag försöker hålla tidiga morgnar i alla fall. Lyckas inte alla gånger. Men välkommen in. Ja, och det är så här man bor som Västerviks spelare. Så här bor man, ja, men. Om man kvalar till Allsvenskan just precis, nu. Precis. Lite, inte så stort, men vi har det vi behöver här. Mm. Så att, men om du börjar förklara, hur är det för det första att bo ute på en camping? Ja, det är något nytt, verkligen. Jag trivs bra. Mm. Det funkar bra. Jag hade som egentligen inga förväntningar på det heller, så att positivt överraskad över det. Så att det är ju perfekt. Har ju fin utsikt när man... Ja, havet här. Men vad tänkte du det första när du skrev på pappret och fick höra att så ska du bo ute på Lysingsbadets camping? Det visste jag nog inte förrän jag kom ner att det var camping jag skulle bo på. Så att det var bra. Jag trodde jag skulle bo i en lägenhet, men det funkar ju lika bra det här. Ja. Det är som en liten minivilla. Ja. Det roliga är att det här är mina grejer. Vad är det här? En lax. Det här är grannarnas. För grabbarna har inte frys. Jaha, så de går in till dig innan de ska laga mat och väntar. Ja, de lägger grejerna i min frys. Jag vet inte varför det står en frys i min stuga och inte deras. Saknar jag någonting så är det ju snorman lite. Ja. Och sovrummet då? Det är inte heller så stort, men det är... Det finns det man behöver. Mm. Som du jämförde här innan, det är en liten mysig fjällstuga. Ja, det är en mysig fjällstuga. Sätter den här på fjället så hade det varit perfekt. Ja. Det drar lite grann när det blåser genom väggen, vet inte. Ja, men det är... Här sover vi gott. Ja. Ja, det var kul att vi fick komma hit och träffa dig och se hur hockeylivet i lilla Västervik är. Tack för besöket. Och vi hoppas att, då får vi se om ni spelar i Allsvenskan nästa säsong då. Det får vi hoppas på, det är det vi siktar. Mm. Så nu får ni ge ut här. Ja. Det var alltså lite hockeycrib kan man säga nere i Västervik. Västervik krigar just nu för att försöka ta sig till Allsvenskan och spelar alltså de viktigaste matcherna i klubbens historia. Och vi försökte alltså beskriva här hur det här Lilleputt-laget, de har inte så mycket att röra sig med, varken pengar eller resurser, hur de faktiskt gör det riktigt bra mot storlag som AIK och Södertälje. Och Västervik, Britan, vad kan de om? Ja, en ljuvlig... Fin camping har de. Jättefin skärgård, bra vitfestival.
Nu när jag var där i somras så var en jäkla massa motorcyklar där och brände runt också. Trevlig stad på sommaren. Och vilken grej att få bo på camping. Alltså, det går ju att skratta lite åt det här. Så, ja, 24 kvadrat och var litet och sådär. Jag hade älskat att bo så där under en kort period. Snacka om att ni måste sammansvetsna gänget som man bor där med. Jag tyckte det var toppen. Men camping i januari, ja. Okay. Det känns fast, sådär. Alltså. Jag tyckte det var mysigt. Men det går ju bra för laget i alla fall. De har ju tagit sig till kvalserien där sex lag gör upp om fyra platser till hockeyallsvenskan. Och just nu är det alltså AIK Tingsryd, Panten från Malmö och Anrika Södertälje som har tagit de där platserna. Och du avslutade ju, din karriär i AIK där. Har du känslor för laget fortfarande? Jag hoppas verkligen att AIK lyckas reda ut det. Det ser ju väldigt bra ut nu också, så det tycker jag är jätteskönt. Men man såg de andra lagarna har lite att kriga för. Där är det inte avgjort ännu. Det var ganska tajt med poängen där, så att Västervik har fortfarande chansen. Mm. Och Västervik möter ju Södertälje borta, inte den lättaste matchen där. Men vi håller tummarna för er och hoppas ni går hela vägen upp till hockeyallsvenskan. Kick of the week gillar ni, den gillar vi också. Nästa moment tycker jag är mumma. Och här hittar jag alltså ett liten tweet från Chris Army, en high school-spelare i USA som inte var så lycklig efter en match. Han fick lite oöm behandling där och det här slutar med att det här faktiskt fanns med på bilder. Åh, jäklar! Nummer 4, Chris där, blev alltså sparkad i ryggen av en motståndare. Och Huselius, det här är väl bara det fegaste man kan göra på en is? Ja, definitivt. Det där ska vi inte se på en hockeyplan, så det känns inte bra. Jag hoppas att det gick bra med ryggen där. Det gick bra för Chris. Han la upp en bild på sin rygg. Han hade en liten blessyr och så vidare. Han var då ganska rädd där också, för att en skridsko kan göra en ganska stor åverkan på kroppen. Men... Ja, det kan göra att man spelar i Paralympics nästa gång istället för att spela. Så att, ja, det kan du göra. Det kan gå riktigt ont. Men Chris tog det här väldigt bra. Någon dag efteråt sen så la han upp en ny tweet. Och då visades nämligen att TSN, jätte-tv-bolaget i Nordamerika, hade uppmärksammat det här fula tilltaget. Så att Chris blev känd, och kanske inte på det sätt som han trodde när han drömde att bli hockeyproffs en gång i tiden, men han tog det här bra. Men på riktigt, att få en spark över ryggraden, tänk om den hade tagit mellan två koter, då hade det inte varit så bra. Nej, eller upp mot nacke eller ansikte, det där är ju läskigt. Uff. Vad är det fulaste du gjort på en is? Fulaste jag gjort? Ja. Jag var inte så ful spelare. Har du inte spirat någon? Nej, eller det var väl någon liten slashing. Spottat på någon eller något sådär? Nej, det höll jag inte på med. Det var väl någon slashing eller något sånt där kanske. Ja. När man inte ser så försöker man göra någonting med klubban. Ja, säkert. Va? Vi fortsätter vår resa och återigen, ja, vi ska försöka trigga Huselius till någonting lite spännande längre fram. Men reklam först.
Hockeystudion är tillbaka och vi bevakar ju svensk hockey, Europa hockey, men även hockeyn borta i Nordamerika, NHL. Den serien är på väg in i sitt slutskede och vi skickar över bild och ljud till Per Bjurman. Hallå ja. Den här veckan är det den här killen det handlar om för hela slanten här i New York. Kungen, the king of New York, Henrik Lundqvist, är ju äntligen tillbaka från sin svåra skada och kommer den här helgen och göra comeback efter 8 veckors frånvaro. Det sker antingen då mot Boston idag lördag i Boston eller mot Washington imorgon då på Garden. Redan när jag spelar in det här så vet jag inte, ni kanske hör att det är tv i bakgrunden. Den är där bakom Henke. Ja, där spelar ju då Rangers mot Senators i Ottawa och han är tillbaka redan där fast då startar på bänken. Han sitter i båset som backup åt den förträffliga Cam Talbot. Men till helgen, då är han tillbaka i tronen. Den här killen alltså, Henke Lundqvist. Jag vet inte om den här dockan, bubbleheaden jag fick för några år sedan, 2005-2006 var det, de delade ut den här. Jag vet inte om den är så lik, men ja, den får ju vara framme nu när det är en sån här storartad comeback står för dörren. Så att ja, jag och Henke hälsar till er och tycker väl att ni kan ta och prata lite om det här, vad ni tror om en comebackande Henke Lundqvist. Och ni kan också prata om vad ni tycker om det att han rör sig på det här sättet hemma i mitt vardagsrum. Men jag att diskutera för er det. Hej. Tack Per för din konstnärliga ådra. Och vi slänger med den där pucken eller bobbleheaden direkt i ansiktet på Huselius. Hur går det för Rangers när Henke kommer tillbaka nu? Ja, det som är lite oroväckande är ju att det går ju så otroligt bra för Rangers nu. Så man undrar ju... Svårt att det går att gå bättre. Ja, precis. Det är klart att Henke är en världsmålvakt och självklart ska han in igen och börja spela och så. Det börjar närma sig slutspel. Men jag är lite orolig för om det skulle bli så att de förlorar någon match i början och Henke kanske skulle vara lite rostig. Vad de gör då om de går tillbaka. Mm. För att som Rangers spelar nu så tror jag egentligen inte man vill bryta mönstret, tror jag. Jag fascinerades av den där dockan, Breitan. Hur var det man uttalar den? Jag tror bubblehead, alltså som att den wobblar snarare än en bubblehead som du sa, bubblad. Det tror jag inte. Varför har vi inte det i SHL? För att till att börja med så har vi inga stjärnor i SHL. Skulle du vilja gå och köpa en Jeff Tafe bubblehead eller en Mac Flicker? Nej. Skulle du köpa en Brashear bubblehead? Ja, garanterat. Jag skulle köpa en Brashear-tröja eller en Per Ledin bubblehead. Det hade varit jättekul. Var du lik på din bubblehead? Nej, jag var inte det tyvärr. Det såg Lundqvist var inte heller så lik tycker jag. Utan där har misslyckats lite. Jag hade till och med väldigt mörkt hår. Och det tyckte inte jag att jag hade då. Så att, ja. Om det ska gå riktigt bra för Rangers så måste Henrik Lundqvist komma högt upp på alla listor. Och den här listan är han inte etta på, men kanske snart. Vi måste ändå säga att trots konstiga play-in, domslut som överklagas, grusgate och massa annat som flyger omkring bland klubbar och media, så är det faktiskt de 4 första i serien som spelar semifinal. Det verkar som att kvalitet är årets framgångsrecept i slutspel. Silly season är i full gång och alla hockeyälskare följer alla rykten slaviskt. Fansen slits mellan hopp och förtvivlan och alla har en åsikt om vad som skulle vara bäst för just sitt lag. Det finns en speciell tjusning i den här tiden på året då allt fortfarande är möjligt. När grundseriens poängkungar Jeff Taffy och Derek Ryan sviker i slutspelet så kliver Brock Little fram och kröner sig själv till slutspelskung. Han har gjort 10 poäng på 6 matcher och är det som alla tränare älskar. Bäst när det gäller. Frölundas comeback tar andra platsen. De låg under med 1-3 matcher. Alla hade räknat ut indianerna. Men de lyckades vända och vinna.
Fjärde gången någonsin det händer i SHL. Och det var något extra skönt för Luleåbon Roger Rönnberg som äntligen tog sig förbi kvartsfinalen. Det är viktigt med timing och det vet Anders Nilsson. Hans AK Bars ledde med 3-1 i matchen mot Avangard i Gagarin Cup. Och då gjorde han årets räddning. Efter det var motståndet knäckt. Nilsson höll nollan och såg till att de nu är vidare till semifinal där de får möta Sibir. Jag måste säga, helt otrolig räddning. Britan, show us. Bakom oss kommer den här räddningen komma. Hur tänker han? Hur gör han? Du har ju också varit målvakt så du vet ju hur han, vad som händer här. Alltså, jag tror jag tänker så här, den där pucken ska jag ha. Och ibland så blir det ju bara så. Det där är ju helt jävla vansinnigt. Han är ju helt borta om vi ser. Skottet kommer först där. Tjoff, han glider bort i positionen. Slänger sig som Ronny Hellström och räddar pucken. Och hade han bara fått en halvträff istället så att han blivit en liten fösare, en isare, så hade han ju gått in. Det är ju snyggt att den är... I bildsekvensen efter så vet jag att motståndaren bara åker och tar sig på huvudet. Och hur känner man sig när man har öppet mål och sen gör målvakten sin räddning? Man tror ju, man funderar nästan på vilken segergest man ska göra här. Tjoff! Ja, precis. Jag vet inte riktigt hur det kändes. Jag du gjorde ju mål. Men, nej, men det är ju klart att det där är hemskt. Alltså. Säger man någonting till målvakten, bra räddning, eller klarar man inte det? Nej, det gör man inte. Men det som är grejen, om man tänker, första räddningen gör han ju inte bra. Han ska egentligen ta den i plocken och missa den plocken så att det blir returen. Så det är så skönt som de kallar det bara second effort. Ja. Och det är det han gör. Liksom, det är bara shit, dålig retur. Det är bara tillbaka och kriga. Sen är det inte en stilig målvaktsräddning utan det är bara liksom, fotboll. Släng det, jag ska ta den här pucken. Och det är härligt att se den där second effort som man kallar det. KHL har ju försvunnit bort lite i skuggan tyvärr just när det inte finns någon svensk kanal som sänder några matcher. Men jag kan berätta att Anders Nilssons Kazan spelar just nu semifinalen mot Sibir. Och de har vunnit första matchen där i semifinalspelet och Anders har bara släppt in ett mål på de senaste 5 matcherna. Det låter som att han är en given VM-målvakt. Ja, kan det vara så att han blir vår VM-målvakt? Det är inte omöjligt. Det är en väldigt duktig målvakt som spelar otroligt bra just nu. Och när vi gör vårt sista hockeystudio för våren så hoppas jag att Tre Kronor inte kommer med på den här listan. Som bekant har det gått dåligt för Södertälje och det är jobbigt att vara supporter. Nu berättar klubben att det har inkommit hot regelbundet under 4 månaders tid. Det är inte okej någonstans. Hur frustrerande det än kan vara när ens lag går dåligt så får det aldrig, aldrig leda till hot och trakasserier. Ja, när allt ska avgöras ska man vara som bäst. Men stackars Jonas Fransson hade en rejäl dipp i kvalspelet mot Rögle. Han gjorde 2 tydliga tavlor och hela Västerås tappade luften. Nog för att Jonas har stått i Rögle, men så här snäll mot sitt gamla lag får han inte vara på söndag. Radulov brukar ofta vara skurken när han är med i hockeystudion. Men här blir han för en gångs skull offret. Superstjärnan Ilja Kovalchuk hugger helt enkelt ner Radulov. Man kan ju i sitt stilla sinne undra vad som hänt mellan de ryska superstjärnorna tidigare under kvällen. När det är 7:e avgörande matchen finns det nu ett nytt knep som i all framtid kommer att kallas Ostens kryphål. Får man en avstängning, då vänder man sig till Riksidrottsnämnden istället och vips blir en viktig spelare spelklar. Kanske inte riktigt så man ska använda regelboken Osten. Ja, i VM i Sydafrika var det vovoselerna alla vettiga människor hatade. I SHL är det klapporna. Kan man inte skapa en seriös och bra supporterkultur istället för dessa redskap från helvetet? Vi vet att klubbarna drar in en massa stålar på det här otyget. Men snälla, kan ni inte hitta på något bättre att tjäna pengar på? Ja, det här är alltså djävulens redskap enligt vår producent och speaker-konstnär Patrik Ståhl. Det är alltså ett reklamblad som ligger på stolarna i vissa arenor. Publiken... viker ihop dem och nyttjar dem som någon typ av effektmakeri. Och debatten är ju stor just nu. Är det här bra för hockey? Är det bra ur arbetsmiljösynpunkt? Vad tycker du om klappor, Huselius? Jag tycker det där är jobbigt.
trams och jobbigt för öronen, och speciellt om man har barn och grejer på läktaren och det är för mycket oljud. Jag tycker det är jobbigt. Jag vill gärna vänta nu. Jag vill jättegärna ha... Du älskar klappor och arbeta. Nej, jag vill gärna ha oljud på läktarna, för det tycker jag ska vara på läktarna. Jag tycker det ska vara tjo-tjim, det ska vara höga skrik, och man ska klappa händerna. Högt ska det vara. Men varför kommer klappor då? Var kommer klappor ifrån? Ja, du har inte tagit ett handikapphjälpmedel. Har du en arm så är det superpraktiskt. Eller om du inte har lärt dig den här rörelsen. Men den här kan ju till och med min 8-månaders son klara av. För mig blir det bara... Jag tycker att det blir ett reklamgippo, att det blir helt fel. Det finns något stämningsfullt i när en hel publik klappar tillsammans med händerna. Och sjunger och skriver. Men du har ju varit längre i Nordamerika när du har spelat hockey i Sverige. Där är man ju vana med hjälpmedel. De skjuter t-shirts och det är cheerleader och så vidare. Du borde ju vara för... Ja, fast det låter inte så där att de har cheerleaders eller att de skjuter upp t-shirtar, utan de får sjunga om de är glada på läktaren. Men vad säger du, Breitan? Jag vet att HV ungefär tjänar 1 miljon kronor på att dela ut de här klapparna varje år. Om Djurgården hade klappar och Djurgården kommer aldrig ha klappor. Din klubb fick 1 miljon kronor. Djurgården kommer aldrig ha klappor. Då kan ni värva Linus Hultström från Leksand. Djurgården kommer aldrig ha klappor. Kolla med 97% av supportarna. Det kommer aldrig ha klappor. 1 miljon kronor för det. Jo, men hade vi fått 1 miljon kronor för en trumjävel hade vi inte haft det heller. Det kommer inte hända. Allt kan inte köpa sig pengar. Nej, fast vet du vad? Vet du vad? Det visade faktiskt hela Marcus Nilsson-incidenten. Det är inte sant. För det finns något mycket djupare och viktigare i svensk hockey än det, och i föreningsliv. Det är att en kärlek till ett lag och att man köper in sig på någonting i sin relation till sin klubb som är viktigare än bara stålar. Och i det här fallet, jag är helt säker på att Djurgården, att det hade gått runt människor och samlat in klappar om det hade delats ut sådana här på Hovet. Jag tycker att det är ett otyg också. Jag har inget problem med i mindre arenor som har inte samma erfarenhet av att få igång ett bra drag i alla fall. Kör i vind, sitt med era klappor. Men nej, aldrig i Stockholm alltså. Fy. Så får du bestämma, Breitan, så gör du så här med klappan och så slänger du iväg dem bara. Ja, om jag får bestämma så, absolut. Det går ju att klappa dubbelt så högt så här dessutom. Just det. Någonting som vi har teasat över hela programmet är att vi har blivit fascinerade över det samtal vi har haft på fredagseftermiddagen med Christian Huselius. Han berättade att han tränar enormt mycket, otroligt hårt, 4-5 gånger i veckan. Och varför gör du det här? Ja, jag vet inte. Jag vill komma i form och må bra igen. Du är född 78. Du är bara 36 år. Vad ser du om chanserna om eventuell karriär tillbaka på isen? Nej, jag har inte tänkt så långt faktiskt. Så att, men skulle du vilja testa att spela typ Division 1? Eller sådär? Eller vad... Nej, det är klart att inte han kommer spela Division 1. En spelare av Husses kaliber, förlåt, det är konstigt att jag pratar om dig i tre personer, kommer ju naturligtvis aldrig sätta sig i Division 1. Det skulle du inte göra det för Husse, tror jag. Ska, om du får för dig börja träna igen och göra det på riktigt, så är jag säker på att SHL är det allra, allra minsta. Men lite raka frågor. Är du sugen på hockey igen? Jag vet inte. Vi får se. Jag är sugen på att träna hårt nu och komma i form och så se vad jag kan göra av det. Men du sa att du var i bättre form nu än vad du någonsin var under de sista åren av din aktiva karriär. Ja, det kan jag säga, erkänna direkt. För att jag kunde inte träna hårt, för jag hade problem med höften. Och det är det som är det roliga nu. Att nu känns det så pass bra så jag kan trycka på i träning fysmässigt och konditionsmässigt. Och så. Det känns ju jättebra, helt klart. Och du sprang 2 kilometer häromdagen på band. Hur snabbt gick det? Ja, det gick fort. Hur då? Hur snabbt då? Ja, sex minuter och under 7, om jag säger så då. Vad krävs för att du skulle kunna bli en allsvensk spelare? Allsvensk spelare? Mm. Att jag tar på mig skridskorna igen. Det räcker med det alltså? Skulle du kunna gå in och spela allsvenskan bara rakt ut? Nej, det skulle. Jo, men för helvete, självklart. Jag är gammal nu, herregud. Nej, men vad är nästa steg då? Är det att du smyger runt i en ishall i augusti och testar det för lite och känner hur höften svarar? Nästa steg är att jag går och tränar igen på måndag och sen så får vi se. Nästa steg är att Kurt Georg ringer dig, tycker jag, för att se hur Huselius och Djurgården vore alldeles fantastiskt. Vilket jävla snack. Vad roligt. Du försöker få mig att göra en comeback här. Vad roligt. Det skulle vara kul att se. Vi skulle kunna göra ett experiment. Hur bra kan en kille bli som inte spelar hockey på, är det 3 år nu? Ja, det blir snart. Ja, och sen få se hur långt man kan pressa den personen, om det är Division 1, Division 2, Allsvenskan eller SHL. Vad tror du, Breitan? Nej, jag är övertygad att om din kropp svarar, så är Huselius är ju en superbegåvning utan dess like. Du kommer ju spela allra minst SHL om kroppen håller. Det är jag övertygad om. För att du är bra på allt du gör. Jag hör inte vad du säger i mitt öra där, producenten, men jag ska försöka säga var att jag tycker att hade jag bestämt i Djurgården så hade jag utan tvekan försökt signa Huselius. Smickrande att ni är så snälla mot mig. Nej, men verkligen. Komplimang i alla fall.
Vad saknar du mest från hockeylivet? Otroligt mycket, såklart. Det har varit en livsstil, en del av mitt liv sedan jag var liten. Och ja, lagkamrater, den här känslan när man svetsar samman och tränar ihop och spelar matcher ihop och vinner och förlorar tillsammans. Det är en härlig känsla som man har i ett lag. Så det är klart att det saknar man. Och jag har varit med ett tag i den här branschen. När vi satt och frågade ut Huselius inför det här programmet, det kroppsspråket som han signalerade och de svaren som han gav, de gav mig i alla fall att ja, någonting är på gång här. Så att det är inte helt säkert att vi får bolla vår center i hockeystudion. Vi får se hur det blir med Huselius comeback. Någonting som är helt klart i alla fall vad det är för matcher kommande vecka i SHL och slutspelet. Det är Skellefteå, Linköping på lördag och även på måndag är det samma matchduo. Och på söndag har vi Frölunda-Växjö. Sen blir Växjö-Frölunda på tisdagen. Och det är alltså TV4-sfären, C-more, TV12 som sänder det här. Ha comeback då, Husse. Ja, det säger du. Ja. Vilka favoritlag har du i Sverige? I Sverige? Mm. Ja, jag har inget just nu. Du har inget just nu? Har du aldrig hållit något lag i Sverige? Ja, det är svårt när man har spelat hockey i klubbarna tycker jag. Så att, det är klart man har haft dem som favoritklubbar när man har spelat där. Breitan, du var grym idag. Ja, men tack. Jag hejar på Djurgården. Finns det så här... Det var inte det du frågade. Nej, det var inte. Nej, jag finns det så här bobblehead i musikbranschen också? Ja, det gör det säkert. Är du sugen på att skaffa ja, en bobblehead? Jag tycker att Ros liksom skulle behöva ha det. Han skakar väldigt bra. Okej, jag ska försöka se om jag kan tillverka en Ros bobblehead. Det hade varit fint. Perfekt. Tack ska ni ha och tack ni tittare. Vi hörs om några dagar igen.